Jaha, vad ska du göra ikväll då? Jag ska på bio. Med Kristin? Nej. Med Tova? Nej. Ska du gå med Linnea? Nej. Men ska du gå själv? Vad är det som är så konstigt med att jag kan gå med en kille på bio? Magda, vem ska du på bio med?